Tittarnas kritik mot Anders Lundins beteende i SVT förlöjligar oss. 10 svensk-amerikaners jakt på sina rötter har precis dragit igång. Allt för Sverige är tillbaka i rutan för 11:e gången, efter den efterlängtade säsongspremiären i måndags. Samtidigt som amerikanerna reser landet runt för att uppleva Sverige idag, tävlade de också om en återförening med sin svenska släkt. Som tidigare säsonger leds programmet av Anders Lundin. Redan har den svenska kulturen lyckats krocka med amerikanernas. Särskilt smaken av saltlakrischokade. Efter lite smått och gott, möten med några svenskar och Ullared debut för amerikanerna, känner Anders att det är dags för en lektion om just svenskar. Så framställs svenskar i Allt för Sverige. Lektionen handlar bland annat om vår strävan efter lagom, skräcken för småprat och att vi gärna inte pratar med människor vi inte känner. En lärorik lektion för amerikanerna. Nu förstår jag min familj bättre. Jag växte upp i en tillknäppt, tystlåten familj. Vi pratar inte. Jag insåg inte att det var deras kultur, säger 57-åriga Desiria Davis från Girard, Pennsylvania. Men för flera tittare var beskrivningen en besvikelse. Tittarna riktar stark kritik mot Anders Lundin. Samtidigt som tittarna uppskattar Anders i stort stör de sig på sättet han snackar om svenskar. I kommentarerna på programmets officiella Facebook-sida delar de med sig av kritiken. Roligt att se dessa punkt, men tycker nog ändå att Anders förlöjligar oss svenskarna att vi skulle vara så jävla tråkiga, skriver en person. Håller med. Han är jättebra annars. Men det där chattet varje år om att alla svenskar är socialt inkompetenta är tröttsamt, svarar en annan. Måste säga att beskrivningen av svenskar var väldigt kategorisk. Många är pratglada och sociala människor. Varför inte berätta om det samtidigt? Uttrycker en tredje tittare. Älskar programmet, men vem skriver manus? Måste vi via Anders Lundin bli förlöjligade? Vi framställs på ett oerhört löjligt sätt. Tråkigt i ett annars fantastiskt program, kommenterar ytterligare en.